God morgon internet! Det är dags att prata om den här reservdelsmänniskan igen. Jag vet inte om ni, om ni följer det här så vet ni att jag älskar det här med hur vi idag bygger tekniska möjligheter att faktiskt bli en, en ännu bättre, mer välfungerande människa än vad vi är från början. Där, där vi tittar på proteser idag som inte bara är en sämre ersättning av din, din gamla hand utan den är stark som en ac robot med 720 graders rörlighet. Eller när vi bygger hörapparater och vi hjälper den som är hörselskadad idag så, så kan man faktiskt få superhörsel. Alltså du, kan, du kan urskilja konversationer på ett bättre sätt än vad normal hörande människa kan göra. Du kan höra svagare ljud, du är mindre känslig för starka ljud. Alltså, det är klart att tekniken idag ger oss de här möjligheterna. och Det tydligaste exemplet som jag tror jag har nämnt innan det är kanske att Oscar Pistorius, ni vet han Blade Runner som är amputerad från knäna och neråt och som har sådana här grafitblad istället. Han får ju inte längre lov att tävla mot fullfungerande människor eller icke-aputerade människor. För att han helt enkelt springer snabbare än dem. Och det är inte bara för att det här bladet är snabbare och effektivare än en normal eh, fotled och underben utan det är också för att han har mindre kropp och syresätter vilket gör att han, han, alltså hela hans metabolism blir bättre. Och det är de två rörelserna lite grann som jag vet att vi har pratat om innan. Nu börjar man kombinera det här. Jag ska börja med att säga så här att som, som nyligen stelopererad, jag hade ju ingen känsla i fingertopparna i, i nästan fyra år och sen tappade jag känseln i händerna och motoriken blev störd. Nu har man ju då varit inne, och, varit inne och fixat det på mig här så att nu kommer ju känseln tillbaka. Jag kan säga att det är en underbar känsla tillbaka, Det är en underbar känsla att få tillbaka känseln. Um, det man har gjort här nu är att ett, ett litet forskarteam, det är forskare från universiteten i Zürich, Belgrad och så vidare, de har publicerat en artikel i Nature Medicine, går tror jag den kom ut, där man alltså har adderat känsel till en benprotes. Och det här har man experimenterat med tidigare i, i mindre proteser men det här är alltså en stor protes. Det är från över knät och ner hela fotleden och foten. Eh, man har testat på människor, man har gjort lite djurförsök och sådär. Men det här är första gången som man under en, en längre tid, tre månaders studie, har arbetat med två försökspersoner med proteser där man har slått av och på den här känslan egentligen. Det här, det här kallas ju för neurofeedback. Alltså att du har sensorer i fotbladet i ledarna i den här protesen och så, som skickar signaler via fyra elektroder som man har jackat på på den, de gamla nervbanorna, skickar signaler upp till hjärnan och till ditt nervsystem på samma saker, alltså samma signaler egentligen som du får ifrån foten. Och utöver att det här naturligtvis, har man kunnat slå av och på den här neurofeedbacken och jämföra en, en inom citationstecken dum protes med den här, eh, den här protesen med inbyggd känsel och ser då enorma skillnader. Naturligtvis ser man skillnader i hur bra du kan gå med den, hur snabbt du kommer igång, hur mycket fysisk smärtskillnad det gör men också mental skillnad. Att du kan det känns mer som en, en existerande, det är inte ett verktyg tror jag man beskriver det som, att försökspersonerna upplever inte längre sin protes som ett verktyg utan faktiskt som en del av sin kropp istället. Eh, också spännande att läsa hur man, ni vet de här fantomsmärtorna som du pratar så mycket om, att när du amputerar en, en kroppsdel så kan du fortfarande liksom uppleva smärta i den fast att den inte finns där längre. Och den ena försökspersonen tyckte att han blev helt av med fantomsmärtorna under den här tremånadersperioden och den andra blev av med 80% av, av smärtan. Och det är ju fantastiska resultat naturligtvis om man jämför med hur, hur de flesta andra patienter med proteser upplever det. Och Det här är, det här är en, en otrolig utveckling tycker jag för att den, den just gifter ihop det här sensoriska och hur vi jobbar med neurofeedback på olika sätt och att, att vi liksom börjar begripa lite grann hur vi ska jacka in i hjärnan för att vi har ju pratat tidigare bland annat om hur, hur blinda kan börja få någon slags förnimmelse igen av, av det som händer omkring dem genom att vi jackar rakt in i synnerven. Alltså vi, vi, vi går förbi det icke-fungerande ögat eller det icke-fungerande örat och rakt in i hjärnan istället. Och nu börjar man då kombinera det här med, med modern protesteknik också. Och det är så det är som det står här, att det är långt kvar innan det här är någonting som är i full drift, liksom för permanenta implantat och så vidare. Men, men bara det faktum att vi börjar hitta sätt nu att, att få känseln integrerad i våra ersättningslemmar, det gör mig så otroligt lycklig för jag vet hur jobbet det är att vara utan känsel. Det är jobbigare än vad man kan tro faktiskt. I alla fall, det här var en sak idag. Den här gången så handlar det om neurofeedback i våra proteser. Kommer tillbaka imorgon och då handlar det om någonting helt annat. Häng med, en sak idag. Och kommentera och var med i gruppen. Och ja, ni vet hur det funkar vid det här laget.